Jess springer ärenden åt sin mor som lever i Herrens närmaste kraftfält. Jess ska fostras till predikant. Hon har inga kamrater. Hennes trygghet är församlingen. Och hon bor i en engelsk småstad där Gud och djävulen slåss om herraväldet. Och hednisk ondska lurar bakom varje hörn. Ny engelsk serie. Det finns annan frukt än apelsiner. TV2 tisdag. Nästa tisdag klockan 21 börjar alltså denna nya serie i tre delar. Därmed var Valborgsmässoafton till ända här i TV2. Och Sköna Maj har faktiskt hunnit anlända under filmens gång. 14 minuter över ett visar klockan. Och strax ska vi visa vad Sverigekanalen har att erbjuda lite senare idag, den 1 maj. Därefter säger vi tack för oss och god natt.